dagen så mötte jag två äldre herrar när jag var ute och gick med hunden i skogen. Efter lite prat och så klappa på hunden så började vi gå ifrån varandra. Och då sa den ena gubben så här: hörru du, det där programmet och det där tökna tokiga gifter sig, kommer det sen eller? Och jag svarade då givetvis ja. Och då sa han så här: ja, då ses vi inte förrän vi möts igen då. Vilka härliga ord tycker jag. Det är ju faktiskt sant. Man ses ju inte förrän det är dags att göra det igen. Och nu är det dags, för nu är det dags för Kär och galen. Tre stycken härliga och förälskade par är här för att tävla. Och här ska vi få möta dem. Par nummer ett, Helena och Adam. Träffades i trappan. Privat kallas han för Bam Bam. Och han kan till och med spela Kalle Johansson på piano. Hon älskar utmaningar och är både kramig och nyfiken. Dessutom är hon väldigt förtjust i denna skäggiga gentleman. Det säger hon själv. Par nummer ett, Helena och Ada. Så är det dags för vårt andra par. Här kommer de, Karina och Hans. De gör allting tillsammans. Han är en riktig allt-i-allo, även om han snarkar förfärligt. Och hon är glad och positiv, även om han tycker att hon byter gardiner alldeles för ofta. Det är ni. Par nummer två, Karina och Hans. Och så då till sist har vi vårt sista par, men absolut inte det minsta. Par nummer tre, Katarina och Peter. Dålig på att hålla tider och så är väldigt morgontrött. Men det gör inget tycker hon, för är det kärlek så är det. 12 år har de polat ihop och när han stötte på henne så pirade det i hans mage. Hon lagar mat och väldigt lätt att prata med. Det ska vi kolla sen. Par nummer tre, Katarina och Peter. Nu är ju våren här och många, många, många saker händer i kroppen. Barnen de kastar vantarna och själv så knäpper man upp jackan så att det inte ska koka över där innanför. En sak som alltid händer på våren, det är att det är dags att ta ut bågen på den första turen. Och den här turen som ni ska få se, den är skjuten av Amors pilar. Vid den här bågen stod Helena och objektet i fråga var hennes trolovade Adam. Här kommer Helena. Och vad har hon i görningen nu då? Jo, nu vill hon slå till och fria till sin kärlek i livet, Adam. Och vad hittar man på då? Jo, här kommer en finurlig historia som vi kan ge credit åt för manusförfattarinnan Helena. Och här kommer Adam. Och nu kan vi börja. Först av allt så ska Helena bli omgjord till en sån här hederlig gammeldags mjölnarflicka. Och nu är sceneriet igång. Adam är en kille som älskar att åka HD. Ja, Harley Davidson alltså. Och nu har han blivit kallad till Haga kvar för att hjälpa till med en reklamfilm. Vår påhittade reklambyrå har bett honom att gestalta en modern Don Quixote. Och hans motorcykel, ja, den ska föreställa dagens häst. Vart ska du komma? Hej. Nej, det är lite kallt idag. Ja, det är kallt idag. Ja, vi ska göra lite bilder här när du kör runt. Undrar vad det är för vara han tror att han gör reklam för. Det kan ju lika gärna vara limpa eller blöjor. Men det är bra kämpat, Anna. Som sista grej i reklamen så ska vår romantiska hjälte springa in i kvarnen och rädda den lilla mjölnarflickan.
Tjena. Vet Don Quixote? Han kämpar mot sina jättar alldeles själv. Och jag hoppas att vi ska kunna kämpa tillsammans sida vid sida resten av livet. Och jag älskar dig. Så här står jag nu. Och ber om din kärlek för att bli din fru. Så jag friar här till dig nu. Vill du gifta dig med mig? Ja, det vill jag. Men jag älskar dig också. Man blir rörd igen, ja, det förstår jag väl. Hur känns det när han säger just det? Ja, det vill jag. Och jag älskar det också. Jättehärligt. Det är jättehärligt, va? Och du anar ingenting? Inte ett dugg. Inte ett dugg? Nej, då. Hur känns det att sitta? Jo, för det var ju så att det här med den här reklamfilmen då, det skulle bara bli det här med Don Quixote då, och jag hade liksom inte en tanke på något lurendrejeri alls, och det var ju så att jag skulle bara vara en liten biprodukt i det här då, va? Så det här att jag körde och viftade, så tänkte det tog jag inte så allvarligt. Nej, det syns som man säger. Men plötsligt har man blivit huvudpersonen där, så gott som. Hörrni, ni två, ni träffades för hur länge sedan? 2,5 år sedan. Är det väl ungefär? Ja. Och var? I trappan. I trappan? Ja. Vilken trappa? I ett hyreslägenhet kan man säga. Ja. Jag bodde där på fjärde våningen och Helena flyttade in i andra våningen. Och ja, man är ju man, så man ser ju om det händer någonting så i en trappa ju. Liksom, där dök upp en blondin där, så man blir lite intresserad. Ja. Och det hör till saken att hon jobbar som sån här aerobicsinstruktör. Det var ofta att hon kom hem med såna här korta cykelbyxor och såna här grejer, va? Så ja, det kunde man inte låta bli att titta på. Och hon hade fruktansvärt snygga ben. Han har snygga ben? Mycket snygga ben. Det var det första du lade märke till då? Ja, det var det. Var det planerat det här trappmötet? Var det? Nej. Inte alls? Nej. Du kom ner 2:30 på natten och skulle visa vattensängsbroschyrer. Han fick lov att komma in. Och du säger att det inte var planerat. Vi är väldigt, väldigt glada att ni är här hos oss, är vi. Och nu tänkte jag att vi ska ta och tävla. Okej. Okay. Okay. Ja, jag kan ta det där svärdet. Ja, tack. Jag kan ju börja vara jag också. Här är ni. I den här tävlingen så har vi tagit en bild på dig, Helena, och en bild på dig, Adam. Och under 30 sekunder så ska de förvandlas. De ska bli kändisar. Under 30 sekunder, och de sekunder som är kvar, de får ni kvar som poäng. Två gånger får ni gissa, eller hur? Och ni säger stopp. Det är inga konstigheter här. Nej. Nej. Här ser vi bilden för dig och Helena. Och om ni är beredda, ja, så tar vi och startar nu. Stopp, säger du? Elizabeth Taylor. Ja, visste det. Såg du det? Du såg inte alls? Nej. Vad såg du det på då? Elizabeth Taylor. Ja, vad var det du såg? Ja. Håret tror jag först. Och sen så ögonen. Ja, hon har väldigt vackra ögon. Väldigt speciellt. Det hör du också. Det hör du också. Tack. Ja. Här är bilden på Adam uppe. Om ni är beredda så tar vi och startar nu. Maradona. Ja, visst är det Maradona. Det är det ju. Det här är det uppräknat. Är ni fotbollsspelare? Jag har varit fotbollsspelare innan. Du har varit fotbollsspelare? Ja, men då var det ju ditt ämne. Var det. Ja, visst. Par nummer 1 är klara och de fick 28 poäng. Kära dagen! Ja. Bilaffärer, de har ju ett välkänt dåligt rykte. Man behöver bara köra en bil en mil för att ha gått miste om mycket valuta. Men det är inte alltid så. Här ska ni få träffa Karina. Och hon får verkligen valuta för sin satsning. Och Hans, han gör sin livsaffär. Hello, you fool. I love you. Här kommer hon som är kär och galen. Karina.
Tack så mycket. Ja, lycka till. Tack, tack. Ses vi sen. Hon lämnar över till våran statist och själv så ska hon gå och gömma sig. Hans, hennes tilltänkte, han har blivit utskickad av sin chef för bildemonteringen att åka till kärnan i Helsingborg för att hämta upp ett bilvrak. Men här kommer en riktig mardrömshistoria att utspelas. Och den enda som är till salu, det är Karina. Nu kommer han, Hans. Håll i er. Bildemonteringen? Ja. Hej. Den där. Ja. Den är, om du kunde få med. Men det är hur mycket du ger för om det är 1500 spänn, va? Kan se, kan det en Renault? Jag kommer inte ihåg vilken orden vi har haft den hur jävla länge som helst. Lite tröttsamt. Espace är det. Sen, ja, den är inte bra. Inte bra? Nej, men kom, om du ställer det här. Liksom, det är just, ja, men allting är inte fel liksom. Det med, om man plockar loss den lösa delar så kan man liksom få lite vad som helst. Jag vet inte, om någon bara har 15 spänn så kan man säkert sälja det för mycket mer, menar jag. Det med, ja. Liksom, här är alldeles tomt. Och, ja, så där. Den hackar väl lite ibland och den är väl lite. Ja, jag vet inte, jag tycker det axar för långsamt också. Navkapslarna är borta på vissa ställen. Jag är så trött på den, den är inte alls bra. Ja, men min fru är inte heller särskilt glad för den. Jag menar, vad om du ser. Vad är det tänkta för den? Ja, men det är väl 1500 spänn som man ger skrotningsavgift, är det inte det? Ja, jag kan ju betala mig för det. Jaha. Ja, det låter inte dumt i och för sig, jag vet inte. Vad kan man tänka sig för en sån? Ja, vad har du tänkt dig ha för? Jag vet inte, jag bryr mig inte så himla mycket. Ja, den här skråmen här framme. Det är den. Den har fått sig en smäll på solen här nere, på solen i alla fall. Nej, men alltså jag och min fru har ju kommit fram till att vi ska byta ut den liksom. För nu har vi haft den säkert på då 2-3 år som är liksom tretsamt. Du kan komma med och prata med henne. Kan jag prata med henne? Hon har nycklarna och registreringspapperna i alla fall. Jag går fram och pratar med. Det är så. Det. Skrytnisse. Det är Hans. Nu så är det allvar. Ja. Vi har varit tillsammans i ganska många år. Jag tycker vi har haft det väldigt bra. Och jag undrar nu om du vill gifta dig med mig. Ja, klart jag vill. Det är skönt, Karina, att höra de orden. Ja, det är klart jag vill. Och du gick på det totalt? Totalt, helt och hållet alltså. Jag fattar inte hur jag kunde gå på det. Hur kändes det med bilaffären då? Med Mikko Pipsängen? Ja, det har varit en fin affär om man klart av det. Hur träffades ni? Ja, det var nästan glömt. Är det så länge sedan? Ja, jag vet inte hur det var. Det var väl på en fest, tror jag. Ja. Första gången. Vem började? På vem? Ja, jag vet inte, det var väl Hans på flygen. Vad gjorde han då? Du minns säkert, det tror jag. Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg det riktigt. Det var rätt så sent. Dags att gå hem. Ja, jag kommer ihåg att jag fick låna Hans bil och köra hem i alla fall. För att jag hade inte fått bil med mig ner till stan. Så att jag fick låna hans bil och köra hem. Och han var så rädd om bilen. Kör nu sakta! Men så fick jag köra lämna en dag efter. Sen var det klippt, ja. Ja. Du skriver också att han snarkar. Ja, jo, så vi har varsitt rum. Ni har det? För att han snarkar så mycket? Ja. Hur mycket låter det för höra? Så kan man förstå det. Å andra sidan, om hon får stå ut med dina snarkningar, då får du stå ut med hennes gardiner, eller hur? Ja, ja. Men det är rätt så trevligt ändå. Det är det, va? Och fina gardiner. Ja, precis. Vi är glada att ni är här och jag tänkte att vi ska ta och tävla nu. Ja. Okej? Kom ni. Kom. Här har vi bilden på dig, Karina.
Ja. Stilig och vacker är du. Och nu ska den förvandlas till en kändis. Är ni beredda? Ja. Ja, då tar vi och startar nu. Stopp. Samtidigt säger ni. Ja. Vad säger ni? Goldie Hawn. Ja, visst var det det. Tycker ni om henne som skådespelerska? Ja. Det är ni, va? Ja, det är roligt. Jag har fått höra dig innan. Att du är lik henne? Ja, på ögonen. Nej. Så du. Här är bilden för dig. Då kommer du upp, Hans. Och om ni är beredda så tar vi och startar nu. Stopp. Stopp. Frank Andersson. Nej, det är det inte. Då fortsätter vi. Jag ser mig själv till det. Jag vet inte vem det är då. Nej. Inte en aning. Ingen aning? Nej. Det är alltså världens största smörsångare, lovar jag. Julio Iglesias, precis. Ja, ja. Men här tittar man inte på sådär jätte. Man har hört den. Du tittar mer på Hans. Par nummer två, Carina och Hans, de fick då sina 14 poäng. Kära Dane! Ja, vi har pratat om drömmar här i Kära Galen. Drömmar som barn och drömmar man har i tonåren. Som vuxen kanske man drömmer mindre och mindre och ser verkligheten oftare i vitögat. Därför är den här historien ni ska få se nu så fruktansvärt skön. Här verkställs alla Katarinas drömmar när hennes lille Peter bestämmer sig för att bli en riktig prins. Nu ska ni få se han som har tänkt ställa till hela det här spektaklet, Peter. Och här förbereder han sig för ett frieri i riktigt romantisk stil. Han vill finna sin prinsessa. Ja, så. Så ja. Nu ska vi se hur du klarar det här med ridningen. Här kommer Katarina och hennes kompis och råkar rasta hundarna just precis här. Det där ser ju bra ut. Så ja. Trots att du inte har ridit på 3 år. Tjejerna närmar sig Näs slott. Och det är nu som allt snart ska hända. Och Peter, han är redo för att spela sin roll som den äkte, noble prinsen. Håll emot på andra sållorna bara. Så gör du förut. Kan du hålla emot igen? Håll emot. Så. Katarina Gunnarsson. Katarina, varsågod. Varsågod och stig upp. Varsågod, Katarina. Ställ dig vid min sida, jag har något att förtälja. Varsågod. Det är vårt majestäts kungliga önskan att ni, Katarina Gunnarsson, skola invänta och emottaga hans högbördighet prinsen, då denne valt att förära denna plats med sin närvaro. Träd fram, ädle prins! Huh?
se ut. Du vet att du är min lilla prinsessa. Ja. Vi har tillsammans så pass länge som 12 år nu. Så nu undrar jag om du vill bli min lilla prinsessa. Jag är din prins. Vill du gifta dig med mig? Ja, det är klart. Precis som det är nu. Alltså, nu rinner faktiskt tårarna här, men det är faktiskt inte, vi är inte ledsna, vet du. Vi har skrattat. Syns du stoppa falukorgen? Från 16-talet. Det gjorde faktiskt, det är så roligt. Jag tror inte det fanns falukorv då. Snacka om du sänder mobba. Jag har ju inte skrattat för det här liksom taskigt, i och med att det var romantiskt ögonblick för oss. Ja, men det är ju jätteromantiskt. Det är så fint runt och klokt. Ja. Alltså, jag tror inte det är många killar som ska göra så. Nej, jag tror inte för det. Sin tjej, eller hur? Nej. Ja, ni har varit tillsammans i 12 år. Ja. Oj. Oj. Jag tror jag ska läsa vad jag har skrivit. Jag ska säga för frågan. 12 år har vi varit tillsammans. Kan ni berätta hur ni träffades? Hur ska du börja? Ja, det var på Liseberg i Göteborg. Ja, var... Så... Gud, vad ska jag fråga dig? Ja, nu tar vi Liseberg. Ja. Nej, det var Peter som sprang fram till mig när jag stod i kön och skulle åka UFO. Ja, och så frågade jag vad klockan var och så visste jag inte då, men så knuddade han sig i kö lite vackert så här då. Och så kom min syster före, så att jag skulle åka själv, och det gillade inte jag, så jag hoppade ju in till hans lilla bur där och frågade, kan inte åka med mig? Jag kommer ta bakan va? Och en brus har ställt mig och så, Nej, men ni verkar vara jättemojsigt barn. Jag undrar om inte vi ska ta oss, ge oss på det här med tävlingen istället. Vi eller hur? Och torka tårarna. Nu då ska vi se, ska vi skärpa till oss lite? Ja, vi ska försöka. Nu ska vi tävla och vi ska ta och tävla och se vilka kändisar som ni ska ta och bli förvandlas till. Eller hur? Mm. Här har vi uppe bilden på dig då, Katarina. Och om ni är beredda så tar vi och startar nu. Ja. Ser du något här? Nej. Det var heller. Stopp! Stopp, säger du. Jag tror det är du. Nej, det är inte jag. Fortsätt med. Det var ingen kvar. Stopp. Ja. Prinsessan Diana. Ja, det är det. Åh, oh, bra! Är du medveten om, Peter, att du står alltså bredvid två kvinnor, både Katarina och Lotta, då, som är lika prinsessan Diana? Ja, jag trodde det var du först. Ja, båda lika. Så kan det vara. Här kommer bilden upp på dig, Peter. Korven. Och... Falukorven. Ska vi se vad han... förvandlas till. Då startar vi nu. Ser du något där? Nej, jag tycker det är svårt. Stopp. Stopp, säger du. Vänta nu. Vill du ha ett svar? Då fortsätter nej, vi. Nej, ser du något där, Kata? Ser du något där? Stopp. Stopp. Det är Ola. Ja, visst är det Ola. Gud, vad du såg det! Med glasögon! Ja, med glasögon, ja, ja. Du var duktig på det här. Ja, tack. Verkligen. Och då hörni, vårt tredje par har tävlat klart. Och de fick ihop hela 31 poäng. Ska vi göra så att vi tar och tittar och ser hur det gick för alla våra par i den här första tävlingen. Och då fick Helena och Adam, par nummer 1, de fick 28 poäng. Par nummer 2, Karina och Hans, fick 14 poäng. Och par nummer 3, Katarina och Peter, fick 31 poäng. Hans, de fick 74 poäng. Och par nummer 3, Katarina och Peter, fick 67 poäng. Tiden är inne. Ja, den är inne för er i publiken. Och är det hemma att skärpa blicken och vrida upp volymen på öronen. För nu ska ni få se våra tre par när de sjunger och agerar i sina alldeles egna shownummer. Och idag så har vår...
samla mina tankar i ensamhet innan jag går ut. Trodde jag var smart när jag gjorde slut. Aha. Längtar efter dig och nu står jag här utanför din dörr. När jag nu ringer på, öppnar du då? Eller vill du att jag ska gå? Så gör det. Kom ut till mig. Jag kör ju hellre motorcykel. Det passar ni. Vad var det som var roligast med alltihop? Spöka ut sig. Spelar en roll. Spelar en roll. Fast vi kände oss rätt hemma. Ni gjorde det? Gjorde det? Ja. Vårt första par, Helena och Adam. Sambarytmer och gungande höfter, lättklädda flickor, färger och blommor så långt ögat når. Den som tror att vi har hamnat i Rio, han har totalt fel. För här bjuder par nummer två, Carina och Hans, på karneval i stan. Det är karneval här i stan och alla vill vara med. Det är nästan som på Copacabana, ska du se. En orkester som spelar samba hela natten lång. Sedan kör de en repris på La Bamba gång på gång. Jag och Juanita dansar cha-cha-cha. Ett glas med margarita smakar ganska bra. Idag ska det vara karneval här i stan. Jag ser glada människor dansa fram på avenyn. Ibland spårvagnar och konstgjorda palmer, vilken syn. Massor av konfetti färgar hela stan. Och dansen blir jag svettig, fast jag är ett barn. Då ska det vara karneval här i stan. Kör om en repris på La Bamba gång på gång. Gång på gång. Vilka ovationer, vad härligt. Va? Hörrni, är det så att Rio de Janeiro, skulle det vara en drömresa för er att åka? Nej, jag tror inte det. Inte med den rytmen. Inte så? Nej. Var ska drömresan gå om den ska gå någonstans? Ja, där man kan låta sig och inte dansa, för det är inte någon stor hit. Bara bli sommaren? Ja. Ja. Det var Carina och det var Hans, par nummer två. Finns det något skönare än att krypa i säng när man är så där riktigt trött? Så trött sådär att sträckan från tvn och soffan in till sängen, ja, det känns som 4,5 mil. Men när man väl har krypit ner så kan ju faktiskt kroppen slappna av. Fler saker kan ju hända i sängen, eller hur? Ja, vad, det ska vårt tredje par ta och sjunga om. Här ser vi Katarina och Peter och här berättar de vad som händer under mitt täcke. Jag vaknar tidigt och känner att det blir en särskild dag. Precis som du sa. Och på min
finns spår av dina röda läppar kvar. Att dina ögon såg, att mina ögon sa, att det är dig som jag vill ha. Under mitt täcke har jag så många gånger drömt att du sakta kryper ner. Snuttigt som helst, tycker jag. Jag skulle ju nu kunna fråga er vad ni brukar göra under er täcke. Men det tänker jag inte göra. Inte. Nej, det törs jag inte fråga. Men däremot så ska jag vilja fråga så här. Hur känns det att officiellt krypa under täcket när hela svenska folket ser på? Tycker jag känns rätt bra faktiskt. Mm. Hemma ska ju hund och illra rilla på platsen. Det är så det. Det var ju lugnt. Ja, det var det va. Katarina och Peter, par nummer 3. Och då hörni, då är det dags för er 100 speciellt utvalda att ta sig en funderare. Jag förstår att det kan vara svårt, kan det vara. Ni ska alltså ta och bestämma vilket av paren tyckte ni var bäst. Och om ni är beredda med era mentometerknappar så tycker jag att ni tar och trycker nu. Och här går startskottet. Och nu har ni bestämt er vad ni tycker egentligen. Här har det stannat för par nummer 2. Har det gjort på 16 poäng och så par nummer 1, 32 poäng och par nummer 3, 52 poäng. Och då ska vi se vad vi får för slutsummen här. Jo, par nummer 1, Helena och Adam, de fick 119 poäng. Par nummer 2, Karina och Hans, de fick 90 poäng. Och Katarina och Peter, par nummer 3, fick 119 poäng. Kära galen! Så. Ja, ni ser inte så ledsna ut. Nej. Jag är alltid så orolig att ni ska bli så ledsna. Ja. Va? Hur känns det? Det känns bra. Det känns bra ändå. Ja. Har ni haft roligt? Jättekul. Jättekul. Vad tror ni att ni kommer minnas mest av allt? Ja, det har ju varit dagarna innan här. Dagarna innan, ja. Mm. Haft jättekul. Då blir vi polare. Ja. Träffat nöje kamrat. Jag tänkte säga, jag märkte bland grabbarna här. Jag har varit lite väldigt så här, polaren, polaren hit och polaren dit. Så här. Det var jätteskoj att se. Nu måste jag fråga er. Ska ni gifta? Ja, så småningom. Så småningom. Ja. Ja, det lovar inget bestämt. Inte idag. Inte idag, nej. Det är annan. Här kommer Björn Göran. Och han kommer med en bukett till dig. Tack. Där får du den. Och så ska han pussas. Och så kommer det här blomsterkortet. Som då ger er möjlighet att då när ni gifter så kan ni gå och hämta en riktigt stor och fin brudbukett. Och ha på bröllopet. Ja. Och så ska ni givetvis få lite fler gåvor ska ni få. De kommer här. En alliansring i 18 karats guld med 3 diamanter och 4 safirer till henne. Och njut av en herrgårdshelg med guldkant på Smådalarö i Stockholms skärgård. Det är precis hur mysigt som helst. Det kan jag lova. Jättetack för att ni kom hit och var med oss. Och, ja, det var roligt. Och lycka till med alla era dagar framöver. Yeah. Yeah. Tackar. Tack så mycket. Och till er där hemma så säger vi som så här att det finns ju faktiskt 2 stycken kära och galna kvar par här gör det. Vi ses om ett litet tag. Kära galen! Han får dig att tro att du möter din egen spegelbild. Du är en jäkel på affärer. Du har mött din överman. Du förblöder. Du är hans morsa. Nej,
tears. Tell me, what time do I tell you? You have to be in bed. Möt hypnotisören Paul McKenna i en hypnotisk halvtimme ikväll 9:30. Världens vackraste kvinnor med ett gemensamt mål, Miss Universum-titeln. En av dem, Petra Hultgren, fröken Sverige från Stockholm. Hon tippas ha goda chanser att bli Miss Universum. Gör som 600 miljoner andra. Se Världens vackraste kvinnor nästa lördag 9:00 i TV4. Imorgon är det Bingolotto igen, 18:30 i TV4 som vanligt Bingolotto. Vi har tre gånger kvar den här säsongen. Jag hoppas ni är med. Ni kommer ihåg 16,5 miljoner lördags gav ju superchansen. Det kan bli 9 imorgon, vem vet. Och jackpotchansen imorgon 3 400 000 kronor. Men anledningen till att jag står här nu är att vi ska dra återvinstvinster. 5 stycken som vinner 10 000 kronor. Vi drog i lördags en som vann 100, en som vann 50 och en som vann en jorden runtresa. Och vi drog i söndags i dragningslistan då sådana som vann mat, bensin och radio- och tv-prylar. 10 000 kronor. Resa går till den här. Bo G. Nilsson ifrån Kungsör. Bo G. Nilsson, Kungsör, 10 000. Här har vi nästa 10 000 kronors vinnare. 250 där, ja. Kjell Ekström ifrån Örsätersvägen 4 i Norrköping. 10 000. En här borta då, bakom ryggen. Nere efter kanten, där har vi en. 250 där. Och här är det Ellen Harriell, tror jag du heter, ifrån Uppsala. Väderkvarnsgatan i Uppsala. Och så långt här borta har vi den fjärde 10 000 kronors vinnaren. Och det blir Ossi Björn ifrån Hillerstorp. Hillerstorp. Och den femte och sista som vinner 10 000 kronor. Återvinsten på förra veckan går till Ligia Johansson ifrån Gislaved i Småland. Ni fem har vunnit 10 000, men imorgon i Bingolotto är det många fler som vinner annat. Bland annat 10 stycken helfräsiga bilar, båtar och en massa annat fint. Och Flamingo-kvintetten spelar. Vi ses imorgon. Välkomna! Tittarnas television presenterar filmen om alkoholiserade uteliggare i Sundsvall. Tankar om livet. Är det värt att bli gammal? Och slutligen något lättsammare musikvideon Skrovmål. Vem som vinner ser du i Tittarnas television tisdag 20:09. I sommar är det kanske din tur att stå på scenen och underhålla familjer och alla oss andra hemma i tv-soffan. Är du mellan 5 och 10 år bra på att dansa, härma och mima till en känd artist? Skriv ett brev eller skicka en videokassett till Småstjärnorna, TV4, 115 96 Stockholm. Vi ses! Åh, Tina, skulle du inte vilja att den där klumpiga blöjan försvann? Ja, visst håller den dig torr, men när du vill springa runt helt obehindrad så får den tjocka blöjan dig att tulta. Men nu kan klumpigheten försvinna, för nu kommer Pampers Ultra Thin Stretch. Den är mycket tunnare än en vanlig blöja och ett unikt stretchsystem i midjan och i sidorna ger mer rörelsefrihet. Blöjan suger upp vätskan så snabbt och helt att den håller ditt barn härligt torrt. Nu känns det nästan som om din blöja har försvunnit, Tina. Du är härligt torr hela vägen runt. Och äntligen kan du röra dig så fritt som du vill. Ultra Thin Stretch. Så mycket frihet och torrhet att det nästan känns som ingen blöja alls. Ultra Thin Stretch. Den nya medlemmen i Pampers-familjen. För torra, fria och glada barn. Tänk om han slapp ha kläder på sig. Han är ju som mjuk och gosig utan. Och dessutom utan kläder inga fläckar. Ingen ketchup. Ingen sås. Jag behöver ett tvättmedel som är effektivt men också skonsamt för hela familjen. Mot svåra fläckar. Nya Via Sensitive. Utan parfym, utan färgämnen. Godkänt av Astma- och Allergiförbundet. Mot svåra fläckar och ändå skonsamt. Nya Via Sensitive. Godkänt av Astma- och Allergiförbundet. Pröva nya Vicks Lemon Plus. Det var en uppfriskande nyhet.
Lemon Plus, uppfriskande citronvix. Jag har jobbat länge med fotomodeller och hår och verkligen sett hur styling kan skada håret. Sen fick jag testa en helt ny serie som skyddar håret under stylingen och ger det stadga. Nya Pantene Pro-V, skyddande styling. Stylingämnen kombinerade med provitamin B5 som tränger in i håret. Så nu kan du styla frisyrer som håller och ändå ha ett hår som ser friskt och glänsande ut. Nya Pantene Pro-V, mousse, gel och spray. Styling för glänsande friskt hår. Du är välkommen till SE-banken. Vi hjälper dig med en helhetssyn på ekonomin i livets alla faser. Pepsodent bikarbonat neutraliserar syra så att pH-värdet i munnen balanseras. Tänderna känns så rena att du upplever skillnaden. Pepsodent bikarbonat innehåller fluor och har därför rätt att bära Sveriges tandläkarförbunds symbol. När du vill leva sunt är Kellogg's special K-frukost och motion en bra start. Kellogg's special K-frukost smakar gott, innehåller bara 210 kalorier och ger dig tre viktiga B-vitaminer och järn. Kellogg's special K. Bli av med fettet. Ta fram formen. Man behöver inte gå till ytterligheter. Nya Sun Micro löser matrester ännu bättre. Även på hårt smutsad disk verkar Sun Micro snabbt, effektivt med ett glänsande resultat. Inget går upp mot Sun. Organics. Det första shampoot med glukasil som stimulerar hårets enda levande del, roten. Nya Chicken Tonight från Bonk. Jag vill ha chicken tonight. Fyra cook-in-såser som gör kycklingen så mycket godare. Please, don't look at me as you're looking at an idiot. Because I have money, I have a lot of money. But I don't have enough money on my pocket now. So give me my keys to the car and give me my car so I can go to the bank and get money. Because this is, the bank is far away from here. I promise you, you get your money later. I can leave my wife here as pant. Tillbaka. Nu spelar vi final. Och nu ska vi ta och leka med sång, musik, observationsförmågan och så minnet. En tävling där ni ska se en musikvideo. Och efter titeln så kommer jag ställa 10 stycken frågor. Först på plan, jag får först svara. Och blir det rätt så får ni ett poäng. Och i annat fall om ni svarar fel, då går frågan över till det andra laget. Det här är inga konstigheter, va? Nej. Ska vi ta och lyssna och höra hur det låter? Mörka ljudet. Och ljusa ljudet. Kommer vi ihåg det? Och då hörni, ämnet idag är ju faktiskt helt klart giftermål. Och här ska vi ställa oss en fråga också, som Lasse Holm och Ingela Pling Forsman undrat. Kan man gifta sig i jeans?
har ni stått och kikat väldigt noga. Finns allt på minnet nu? Hoppas det. Får hoppas det. Fråga nummer ett lät så här. Vad var det som fanns i picknickkorgen? Och det är par nummer två. En fisk. Det var en fisk, ja. Jo. Var det. Fråga nummer två. Hur många fågelungar fanns på gräsmattan? Par nummer två. Tre. Tre stycken var det. Och så fråga nummer tre. Vilken symbol hade prästen i halsbandet? Det var love, peace and understanding. Frihetens symbol alltså. Ja, jag ger det. Det var så väldigt långt. Peace-märke kallar vi det. Ha, fråga nummer fyra. Vad har brudgummen på huvudet? Par nummer ett. En hög hatt. Han har en hög hatt, ja. Bra. Välkomna in i leken. Tack. Då tar vi fråga nummer fem. Hur många ägg hade hönan värpt? Par nummer två. Mm. Inga. Inga, nej. Nej, inga alls. Inga. Det stämmer alldeles bra. Och så då fråga nummer sex. Vad fångade prästen i hoven? Par nummer ett. Fjäril. Vad sa du? Fjäril. Nej, det är fel. Jag går frågan över till Helena och Adam. Hatten. Hatten, ja, precis. Vems hatt, vet du det? Alltså? Vems hatt? Det var ju... Hans hatt. Hans hatt. Ja, brudgummens hatt. Eller hur? Ja, visst. Helt rätt. Då ska vi se. Fråga nummer sju. Vilka hjälpmedel för trädgårdsskötsel syntes? Par nummer två. En vattenkanna. En vattenkanna, visst. Och så fråga nummer åtta. Vilken plastleksak fanns på dess? En båt. En båt. Ja, visst. Och så fråga nummer nio. Vilka två saker hade den gamla damen i handen? En handväska och en käpp. Jajamän, helt rätt. Och så då sista frågan. Vilket sällskapsspel? Cricket. Vad sa du? Cricket. Nej, det är inte cricket. Nej, sällskapsspel. Ja, men det är det. Ska vi se. Då får Helena och Adam svara. Krocket. Krocket heter det. Sa jag. Eller hur? Nu är inte jag någon expert på såna här sällskapslekar, men jag tror inte det var cricket. Jag kan nästan svära på det, något helt annat. Men det gick jättebra för båda våra par. Och Helena och Adam, de fick 5 poäng. Och Katarina och Peter, de fick också 5 poäng. När regnbågen skapades, ja, då fick den 7 färger. Och det borde ju räcka, tycker man. Men han som skapade den, han begrep att alla inte tyckte lika. Och gjorde då färgerna möjliga att blandas med varandra. På så sätt kunde alla välja precis den färg den ville ha. Och när vi ställde våra frågor till de 100 personerna vi mötte så fick även de svara precis vad de tyckte. Därför kan ett svar som är naturligt för er inte finnas med och så vice versa. De 10 vanligaste svaren de räknar vi som de rätta och ni ska alltså avgöra hur många ni tror att ni klarar. Ja, klarar ni det så får ni givetvis poäng och om det inte är så går poängen över till det andra laget. Det är så att ni ska få era poäng nu från den förra leken. Jag börjar fundera på om ni planerar dubbelbröllop. Med tanke på att ni följer varandra så väldigt. Helena och Adam, ni tog 5 poäng. Och så då givetvis Katarina och Peter 5 poäng också då. Ha. Första frågan, den lät så här. Nämn något kvinnor tycker att deras äkta män gör för mycket av. Och då vänder jag mig till Helena och Adam. Frågan, hur många tror ni att ni klarar? Fyra säger ni. Och Katarina och Peter? Ja, vi säger pass. Vi säger pass. Mm. Då innebär det att Helena och Adam ska tävla. Jag vill ha 4 stycken korrekta svar. Och frågan lät alltså, nämn något kvinnor tycker att deras äkta män gör för mycket av. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Mecka. Jobbar för mycket. Nej, inte mecka, men de arbetar för mycket, ja visst. Mm. Pratar för mycket, är på puben för länge. Ute med grabbarna för länge. Med polarna, ja. Ut med polarna. Städar aldrig. Nej. Glömmer kläderna framme. Uppvaktar aldrig. Nej, men de gör för mycket, ja. Jaha. Tvättar bilen. Nej. Klipper gräsmattan. Nej. Visar för lite intresse, köket, etc. För mycket. För mycket flatt. Nej. Duscha. Nej.
Tycker du Adam duschar för mycket? Tycker du Adam duschar för mycket? För länge? Nej, de rätta svaren vi fick, det var att de snarkar för mycket. Arbetar för mycket, reser i arbetet, går på hockey och på fotbollsmatcher. Stökar till, ser på tv, dricker alkohol, flörtar med andra kvinnor, köper prylar och äter tillsammans med polarna. Och då innebär det att poängen går över till Katarina och Peter och nu är ställningen 9-5. Då tar vi och läser den andra frågan, eller hur? Ja. Den lät så här. Nämn något som säger mycket om en person. Och då vänder jag mig till Katarina och Peter och frågar hur många tror ni att ni klarar? Fem. Fem säger ni. Och då frågar jag Helena och Adam. Pass. Pass säger ni. Och då ska Katarina och Peter tävla. Jag vill ha 5 stycken korrekta svar. Och frågan lät alltså. Nämn något som säger mycket om en person. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Klädsel. Ja. Ögon. Ja. Hårfrisyr. Klocka. Nej. Personlighet. Men nu får du ta lugnt. Ja. Klockan. Vad sa du med? Personlighet. Nej. Skor. Bil. Nej. Hus. Nej. Vi sa huset, ja. Och det är hemmet. Kompisar. Nej. Umgängeskrets. Arbete. Nej. Väska. Nej. Smycken. Hår. Nej. Smink. Nej. Säg mycket med person. Ja, de rätta svaren vi fick, det var klädseln, handstilen, rösten, utseendet, bordskicket, hållningen, kroppsspråket, hunden, sådan husse, sådan hund, ögonen och hemmet. Och det gick inte riktigt bra, gjorde det inte, så nu ger ni tillbaka poäng till de andra. Så att de inte ska komma för långt efter, eller hur? Nej, ni ska ju ligga bredvid varandra. Ja hörni, fråga nummer 3, den lät så här. Nämn ett vanligt ställe att träffa en partner på. Vad säger ni? Tittar man 5. Ni säger 5. Och då frågar jag Katarina och Peter. Ja, vi chansar på 6. Då chansar ni på 6. Ja. Och då innebär det att ni ska ta och tävla. Jag vill ha 6 stycken korrekta svar av er. Och frågan lät alltså, nämn ett vanligt ställe att träffa en partner på. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Nöjesfält. Ja. Får precisera. Ja, Liseberg. Nej. Diskotek, ja. Pub. Jobb. Jobb, arbete. Arbetet, ja. I skolan. Skola. Ja. På gatan. Vad sa du? På gatan. Nej. Utomlands. Utomlands. På resa. Semester. På resa, ja. På gymmet. På gymmet, ja. Skolan, pubben, gymmet, gatan, restaurang, nöjesfält var det som var det, ja. Nöjesfält. En till bara. Säg något. Karusellen. Karusell. Alltså, karusell. Jag karusell. Ja hörni, då ska vi se de rätta svaren. Det var jobbet hos vänner, diskotek och krogen. Och vi ger faktiskt rätt för krogen när ni svarar restaurang. Så det blir en poäng till blir det. Gymmet, biblioteket, kursen, skolan, resan och kontaktannons. Och det innebär att ni tar poäng gör ni. Här kommer de. Nu finns det här många frågor kvar och jag tänkte ta och läsa den fjärde frågan. Den lät så här. Nämn några typiska bröllopsgåvor till brudparet. Ja, vi chansar på 5, ska vi göra det? Nej, det tycker jag inte. Jo, tycker jag. Bröllopsgåvor. Ja. Kan du så många? Kan jag få svar? Ja, vi chansar på 5, gör vi. 5 säger ni. Och då frågar jag Helena och Adam. Hur många tror ni att ni klarar? Annars kan bo lite vilket fall som helst. Vi drömmer till med 6. Bra. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Smycken. Nej. Choklad. Nej. Service. Ja. Bestick. Ja visst, silverbestick. Smycken har jag sagt det. Ja, men det är inte rätt. Blommor. Blommor, ja. Choklad. Nej. Har jag sagt. Skåla. Nej. Porslin. Porslinsaska. Nej, servisar ni fått.
Resa? Nej. Kläder? Nej. Uppdrag, olika uppdrag? Uppdrag, nej. Nej. Utmaningar? Nej. Bröllopsgåva? Smycken var det ingenting heller. Nu ni. Va? Nu falukorv. Ni ska falukorven gifta sig. Va? Nej, ja. Det är ju faktiskt, ni ska gifta er nu. Ja, det för, jag fattar inte. Det ska ni. Vi ska ses om ett litet tag, men först ska ni få gå ut och så ska ni få göra riktigt så här fina som brud. Och som brudgen. Vi ses snart. Hur känns det för dig nu? Det känns jättebra. Det känns jättebra? Ja. Det är nästan skönt att komma ner, va? Ja. Ja. Vi ska ta och ge oss på golf. Och vi ska få möjlighet att vinna varsin klocka. Mycket, mycket fina klockor. Vi ska ta och titta på dem här. Bonuspriset är ett schweiziskt kvalitetsur till både honom och henne. Lycka till! De fina, ja. Eller hur? Mycket fina är de. Men för att få dem så ska ni då spela golf. Tre slag ska ni spela. Mm. Och vem av er vill spela? Adam. Ja, så, ja det blir så. Vilket fall som helst. Mm. Okej. Okay. Här kommer Björn med golfklubba och golfboll. Tackar. Och du och jag, Helena, vi får stå och hålla tummarna. Kom. Tre slag har ni på er. Så det måste ju inte gå in första gången. Och stadig på händerna. Och så får vi be dem största, största möjliga tyst. Mm. Två försök kvar. Sticken emellan. Nej. Men den kommer igenom först i alla fall. Då blir det hemma i golf då. Jag tror det. Fast ni är kanske upptagna. Resten av släkten kan det här jättebra. Så de kan det, ja. Blanda inte oss med det. Men det är ju inte egentligen, det var inte därför ni kom hit egentligen. Nej. Utan det viktiga var ju att ni två har varann. Och är det så att ni ska stå och gifta nu? Yes. Yes. Till pingst. Till pingst. Ett riktigt pingstbröllop. Den största bröllopshelgen som finns. Ja. Vad roligt. Björn, han kommer med blommor här. Och så får det väl bli en riktigt fin pingstbukett på ert bröllop som ni kan ta ut. Och så givetvis kan ni få fler gåvor. Och allihopa de här, de går i bröllopets tecken. De kommer här. En alliansring i 18 karats guld med 3 diamanter och 4 safirer till henne. Vi bjuder på en lyxweekend i hjärtat av Bohuslän. Välkommen till havet och Stenungsund. Det är jättefint det, verkligen. Det är sådär som man kan bara ligga, njuta, inte göra någonting. Så tar ni det som bröllopsresa så kommer det få fint väder också. Eller hur? Mm. Jättetack för att ni var med oss. Det har varit verkligen roligt att få träffa er. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Ja, du har ett leende på läpparna. Ja, ah, jag kan inte låta bli. Va? Otroligt. Jag skulle vilja veta hur det känns precis längst innerst inne i ditt hjärta nu. Det ska bli skönt att få henne till fru. Äntligen. Mm. Äntligen. Efter 12 år. Efter 12 år, ja. Och massa mobbningar. Ja, det är härligt. Du är stilig och vi väntar ju egentligen på din tilltänkta övning. Mm. Hur tror du hon kommer se ut? Jag kan inte uttrycka det i ord, hoppas jag. Ja. Då får vi tänka på det. Mm. Den här brudbuketten ska du få av mig. Och sen ska du överlämna den till Katarina. Om du vänder på dig. Mm.
Så kommer han. Som en annan människa, det är inte jag som står här. Nej men du, är det kanske prinsessan du blev nu? Ja. Eller hur? Ja, precis. Det kan man lugnt säga. Ja, det kan man lugnt säga. Jag frågade Peter förut hur han trodde du skulle se ut och då svarade han, det kan jag nog inte uttrycka med ord. Nej, det stämmer. Nej, det stämmer. Det stämmer. Får vi se hela dig runt om? Får vi göra det? Ja då. Mm. Det är några små saker som fattas innan vi kan åka iväg till kapellet. Ni ska givetvis ha en ring, eller hur? Och till och med någon liten gåva till. Vi ska ta och titta och se hur det ser ut. Morgongåvan till henne är ett halsband i 18 karats guld med 3 diamanthjärtan. Och en alliansring med 3 diamanter och 4 safirer. Mm. Morgongåva och så bröllopsring. Just det. Ja, jättefint var det. Vet ni vad? Borta i kapellet så vet jag att där väntar Agneta, eran underbara präst. Och även Pernilla och Mats. Och Pernilla, hon ska sjunga en alldeles speciell kärlekssång till er på eran bröllopsdag. Låter fint. Ska vi gå, tycker ni? Mm, tycker jag. Kom. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Underbara är dina verk, Herre vår Gud. Underbart har du skapat man och kvinna. Av din kärlek lever vi. Dig vill vi prisa för livet som oupphörligt förnyas. Inför Guds ansikte är vi samlade till vigsel mellan er två, Peter och Katarina. Vi är här för att vi vill be om Guds välsignelse över er. Men vi är också här för att vi vill dela er glädje idag. Att leva som man och hustru, det är att leva i förtroende och kärlek. Att ta ansvar för varandra och för hemmet. Att tillsammans ta emot små barn och att fostra dem. Och att troget stå vid varandras sida. Jag ska läsa några ord ur Bibeln för er om kärlekens gåva och ansvar. Aposteln Paulus skriver i första Korintierbrevet. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp och den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men den gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den och allt uthärdar den. Men nu består tro, hopp och kärlek dessa tre, men störst av dem är kärleken. Så skriver aposteln Paulus. Så får jag be församlingen att stå upp, varsågoda. Och så kommer du fram, Annette. Katarina, kan du lämna din blomma?
inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Peter Sven-Göran Nyqvist. Vill du ta Katarina Marie Gunnarsson till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Katarina Marie Gunnarsson. Vill du ta Peter Sven-Göran Nyqvist till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Då får jag be dig om ringen, Peter. Och Gud, du som är alltings skapare och Herre, välsigna Peter och Katarina i deras äktenskap. Låt denna ring för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så överlämnar jag ringen till er båda och vi ska få höra era löften till varandra. Jag, Peter Nyqvist. Jag, Peter Nyqvist. Tar dig, Katarina Gunnarsson. Tar dig, Katarina Gunnarsson. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Jag, Katarina Gunnarsson. Jag, Katarina Gunnarsson. Tar dig, Peter Nyqvist. Tar dig, Peter Nyqvist. Nu till min man. Nu till min man. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Ja. Kan du sätta på Katarina ringen? Ni har nu ingått äktenskap med varandra. Och ni har bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Må Herren vara med er och leda er i sin sanning. Nu och för all tid. Amen. Varsågod och sitt ner. Låt oss be. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo.
Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Anette, kan du få blomma? Peter och Katarina, ni vet ju så väl vad ni har varandra efter er långa vänskap. Tryggheten, omtänksamheten ni har i varandra och så förstås kärleken. Men också de sidor som man får liksom lära sig att leva med. Jag läste att du, Peter, du skrev att den här dagen att få vara med här skulle bli ett bestående minne. Det hoppas jag, eller vi alla hoppas det. Och vi tror att just tiden här och vigseln får bli ett av de här bestående minnena som ni ju redan har så många tillsammans. Och du, Katarina, det är väl bra. Du slipper ju skriva brev varje dag till Peter nu. Nu är han ju hemma. Vi önskar er varmt lycka till, allesammans. Peter och Katarina, lycka till. Tack så mycket. Vilket regn. Det var nere i benet. Det var rätt i örat. Där har du ju att samla på. Vet ni vad, ja, men det är väl härligt. Jag tycker det har varit så roligt att få träffa er. Jag ställde frågan förut om hur ni skulle ha gjort för att förgylla hela året. Jag har förstått att det måste vara med skrattets hjälp, eller hur? Mm, verkligen. Har ni haft ett fint bröllop? Verkligen. Ja, det var väldigt bra tycker jag. Det är så. Jättenöjda. Vi har en grej till er som ska hända innan vi skiljs åt. Vi tänkte skicka iväg er på en bröllopsresa. Just det. Vi ska titta på vart den går någonstans. Nu ska ni ut på en lång bröllopsresa till en spännande plats där ni kan låta romantiken blomma. Vi garanterar att ni kommer att bo på hotell av högsta klass i det exotiska landet Kenya. Ja, var ligger det? Var ligger det? Det ska ni få ta reda på, ska ni få göra. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket och lycka till och skratta, fortsätt att skratta. Lova mig det. Lova det. Tack så mycket, Lotta. Och till er andra där hemma så kan jag bara säga att vi ses om en vecka igen. Det gör vi. Kär och galen. Ja. Kär och galen presenterades av Guldfynd. Triss.